Gott folk, det har varit en efterfrågan, en hög efterfrågan, dåligt utbud. Och vi är tillbaka med Hammarby IF karriärläge, FIFA 20 edition, eller vad man nu ska säga. Och vilket avslut vi fick på förra året, jag lovade att jag skulle filma in allting. Det hände ju inte, men jag har faktiskt klippen om jag ska vara helt ärlig på avslutet. Så vill ni se FIFA 19 slutet, kommentera nedan, så kan vi även, trots att det är 8 miljoner veckor sent, så kan vi lägga ut det. Men vi är tillbaka! Och vi har ju flera tränare att välja på, många som vi representerar by. Mr. Ugro har dragit, och ni vet ju att Mr. Billy, han var ju tillbaka en kort stund, men han är gone igen liksom. Och det är dags för ett nytt kapitel, det är FIFA 20. Och det är många kandidater, vi ser ju här att det är ju inte Pep Guardiola liksom, men det är lite olika. Vi har, här har vi då Amanda Hagforn som vill ta över Hammarby IF karriärläge, eller karriärläge, Amanda Hagforn då, och så har vi Petter Jonsson, han vill också representera Bayern, många möten idag kan jag säga. Sen här har vi Sara Larsson då, hon vill också ta över Bayern. Jörgen Karlsson vill också ta över Bayern. Det finns många kandidater här nu, men huvudpersonen just nu som är väldigt mycket intresse, det är då vi återkommer till han faktiskt. Det är ett spännande namn för laget. Sen har vi då en till kvinna som har ansökt om jobbet. Hon ligger nog bäst till som kvinna skulle jag säga. Och det här är ju då Maja Håks. Maja Håks heter hon. Här har vi då, vad heter den här karl nu igen? Och han kom in på kontoret och ville ju söka om jobbet direkt. Men han var så ointressant så jag kommer inte ihåg snubbens namn helt ärligt. Här har vi gammal fystränare för Eskilstuna då. Vad kan hon ha heter? Det fanns många som kom in alltså hörni. Blir man inte för namnen här. Men Anna någonting. Anna Majstorovic. Och jag kände igen efternamnet direkt och sa, där är dörren. Finns ingen plats för dig. Nej, så sa jag inte riktigt. Men jag tackade nej rätt snällt sådär då. Nej men det är väl har vi presenterat? Nej men det kanske vi inte har gjort. Vi har inte presenterat en av huvudkandidaterna också. Jag gillar hans sätt att vara Daniel James är det här då. Inte Daniel James i Man United, utan det är Daniel James från tränare där. Så han har ju varit i Watford och sådana saker, så han är högst intressant. Men vi har ju också väldigt intressant person, absolut, Harry, inte Harry Potter kanske ni tänker på, utan han heter faktiskt Harry, vad kan han heta? Harry Skotter heter tränaren här idag, och han är ju då oerhört intressant för klubben, och jag har suttit i möten länge med Harry Skotter, och hans agent, han kommer inte heller ihåg vad han heter, någonting på H också, vi får kolla upp det där senare vet ni. Men Harry Skotter är en oerhört intressant CV, ser bra ut. Fast väldigt så här, man kanske inte tror att hans CV är så himla fint. Men hans CV är väldigt bra. Jag gillar han att jobba mycket ungdomsakademier, framgångsrik. Sen tog han över herrlaget där borta i Rangers dag, Glasgow. Nu är Steven Gerrard som kör där gänget eller något sånt. Tog dem upp, de gick åt skogen där. Så tog han upp dem igen. Jag gillar såna tränare, vill bygga från grunden. Nu kommer han till Bayern liksom. Zlatan är deläger också vet ni. Så ja, Zlatan, jag har suttit i konferens med han flera timmar idag. Inte Zlatan Ibrahimovic då, för att hans namn kanske man inte ska säga och skriva om, utan Zlatan Ibrahimovic. Nej, så heter han inte. Men så att det inte blir några konstigheter här, att vi blandar in hans verksamhet i mitt karriärläge, för man vill ju inte, nej det vill vi inte ha. Men i alla fall, Harry Skotter, klar tränare för Bayern. Oj vad jag babblar på där. Och nu kanske ni tror att han heter Daniel Unger, men det gör ni faktiskt inte, utan det är ju Harry Skotter. Jag ska visa hur man stavar hans namn. Nu håller vi på att fylla upp de sista uppgifterna. Harry Skotter. Och han kommer inte från England då. Utan han kommer från... Hur ändrar det här? Det här måste jag kunna... vi måste gå ner till S. För han kommer ju från Skottland. Och det har vi där. Skottland. Och så huvud. Man kan ju ändra hans huvud då. Men det var faktiskt så han såg ut när han kom in till mitt kontor. Och han ser väldigt bra ut i de här Bayern-kläderna. Oj, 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 titta, Bayern är redo direkt där va. Och övergångsbudget på 3,2 miljoner klubbar. Det är 8,9 och de kommer från Stockholm. Det stämmer faktiskt. Halvvägs längd, vi jobbar aldrig 6 minuter. Det kommer aldrig förekomma. Sanderson Park, vilket... Vilken
kriminell grej att föreslå. Nej, men med Sanderson Park känner vi igen. Men vi måste ju byta till någonting finare. El Grandioso låter ju nästan lite för som någon så här pizzaföretag som har köpt Grandiosa och köpt upp någon så här företag eller en arena eller något sånt. Så den kan vi inte ha. Aloha Park låter lite, du vet, som man spelar på Hawaii. Jag tror vi drar... Oj. Moulton Road låter lite för lite. Och Arena och Doro... Nej, vänta, det var Doro. Och Drama, den där tar alldeles för mycket. Det blir bara tråkigt att spela på. Ja, men jag tycker Stadio Classico låter riktigt fint. Stadio Classico, det låter klassiskt. Det låter lite som Söderstadion, om det man får ärligt. Erbjuden förbundskap. Ja, klart vi kan bli erbjudna det. Det tackar man inte nej till. Och nu från start, för första gången någonsin, tror jag att vi faktiskt ska börja i Champions League. Vi har ju vunnit så många titlar med Bayern, så jag tycker faktiskt vi gör allting rätt här och drar igång i Champions League. Då kan man ju välja lite grupper. Man kan ju hamna i Piemonte. Calcio, Leverkusen, Lokomotiv, Atletico Madrid. Det vill vi inte riktigt göra. Jag tror vi faktiskt vill hamna i den här gruppen. Och vi kommer byta ut Shakhtar då mot Bayern. Så vi ska ta en titt här nu. Bayern. Hammarby, där, ja, vad fint. Ja, Bayern startar Champions League. Det är inga konstigheter, den känner ni till. Okänt på tränarposten idag presenterar Hammarby IF sin tränare. Det gjorde jag via pressreleasen här. Ni ser det här också. Ordförande, vilket jag, sa att han har stort förtroende, vilket jag har, för nya tillskottet och ser fram emot ett långt och framgångsrikt samarbete. Och sen kommer då någon så här tråkig nyhet att någon kille som gick till en klubb ska tillbaka till en annan klubb för att han inte orkar. Konkurrensen var för hög. Mats Hummels är tillbaka. Han tjänar bra pengar. Inte mer än våra nya tränare, det kan jag garantera. Bra betalt. Och karriär, Hammarby IF. Ja, men visst är det vackert. Hammarby IF, det här måste ju då sparas. Vi har ju gjort den här förra gången några gånger där vi går in och så spelar vi lite och så, du vet, de har den fetaste videon ever och så går man in på FIFA karriärläge igen och så är den borta. Men det är standard, det är standard. Men försångskupp då, det vill vi alltid vara med i. Försångskupp är kul. Mm, och vi anslöt där till en av de många kupperna. Vi Kiel, VFL, Osnabrück och Austria Wien är med i truppmoralen. Här är lite nya saker för oss. Jag har faktiskt aldrig kört karriärläge på FIFA 20. Så det här blir nytt för mig, men det är jättebra för vi har ny tränare. Kanske vi jobbar lite annorlunda. Vi ser bänken här, vi ser, oj oj oj, men vad fin du är, Solheim. Solheim, oj oj, man blir ju tårögd. Bojanic, Andersen. Rätt givna CDM, så vi har ju, vi har Junior där också. Djurdjic är kvar i kakan, tanken på vänstern. Men jag ser ingen Zlatan, den var ju faktiskt underlig. Men jag tänker vi ska simulera en, två matcher. Och sen får vi nöja oss där idag med karriärläget. Får ni gärna kommentera vilka ska vi köpa upp. Och ni vet ju om, helt seriöst nu. Nu måste vi ta en seriös snack här. En gång i tiden, där måste jag kolla upp vem det var. Så var det en person som skrev om att vi skulle signa Erling Braut Haaland till Bayern. Förra FIFA, vi körde stenhårt med Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland är än idag en av de mest övervakade unga anfallarna i världen. Och ni vet ju vad allt börjar. Han börjar Bayern, sen gick han vidare till vad han nu spelar nu. Salzburg eller vad de heter, Red Bull. Alltså, i kontraktet stod det att han fick flak gratis och en bättre lön. Så. Men han är ju minst sagt, den bara autosimulerad direkt nu. Fan vad coolt. Junior hade rött kort, det var inte bra. Men han är mycket tacksam, han har ju skrivit mycket till Mr. Ugro och Mr. Billy, hans förebilder då. Och United ryktas han, så vilken resa, allt började just i Bayern. Så jag kommer ta mig en titt runt det där, vem det var som skrev det. För jag tror att vi är en av de bästa scouterna någonsin här på YouTube. Det ska vi ha minst sagt klart för oss, hög potential. Är det någon riktigt mäktig AC Milans ägare sitter och tittar på det här, då ska ni ha in han som scout, för han är duktig. Hade ni haft han som scout, då hade ni inte varit i den situationen ni är nu. Då hade ni haft Erling Braut Haaland i den klubb, det kan jag säga. Men ja, vi bara kör på. Jag bara maler på, vi snackar Erling Braut Haaland, vi snackar talangscout här uppe på YouTube. Och vi är vidare in till en final med Austria Wien. Och det är perfekt, och styrelsen i Hammarby erbjuder oss eller ger oss turneringsprispengar, vilket är alldeles fantastiskt. Spelarbud på Blasevic, ja, det måste vi titta på. Det är ju då från typ Trondheim sådär, utan Tromsö heter de, IL. Och de erbjuder ju en sån här summa som man bara snyter sig i näsduken med, och då tackar man ju till det. Och så har vi en final här nu mot Austria på en onsdag 17 juli.
Ska vi se här, vi har inte ändrat så mycket. Djurdjic gör två mål, torskar på straffar. Jag tycker det är viktigt att grabbarna kommer igång rätt. Vi har ju många byten, tre byten varje match sådär. Och så är Svenska Cupen nästa gång. Och det blir ju alldeles utmärkt. Vi har Gnaget i Svenska Cupen, vi har ÖFK, men ja, frågan är om vi kan lira där. Vi måste kolla med elitlicensen. Och sen har vi Sirius, Helsingborg, GIF Sundsvall, Falkenberg. Ja, men dubbla Gnaget! Titta, det är dubbla Gnaget och Man City. Herregud, den där episoden, den blir svår att planera. Sen har vi Atalanta. Oj, oj, oj. Och sen har vi Orsic, vänsterytten där från Dinamo Zagreb. Väldigt duktig, gjort det bra i år. Och sen, ja, men det ser ut som ett bra schema här. Men jag måste faktiskt ta och ringa runt lite här nu och kolla om Micke verkligen kan spela mot Östersund där. Det kan bli svårt faktiskt. Men gott folk, hörni. Det har varit min ära att göra en episod. Jag hoppas ni gillar. Jag såg det lite gott och blandat idag, men jag vill att ni ska komma in i det här. Komma in i Bayern Karriärläge, för jag är ju riktigt glad att vara tillbaka. Det är kul. Jag fick en kommentar. Det var nog därför jag började, men jag har fått några kommentarer startar igen. Att det är folk som sitter och tittar på mina gamla videos, och då blir man ju så här, ja, men hörni. Jag kan inte sitta och titta på mina gamla videos. Vi måste ju skapa nya videos här nu. Så det var så jag tänkte, det var så jag gjorde. Det är därför jag gör det här. Hoppas ni gillar den här videon. Den har varit 11 minuter lång. 11 minuter som har känts som en minut för mig. För det var min fantastiska ära att göra. Det här är MXR Production.